Godmorgon internet! En sak idag nummer 477 den 7 februari 2024. Och idag blir det en riktig rökare. För nu har vi spännande grejer på gång. I eh, Oslo, Oslo kommun, så har Osloskolorna, som jag tolkar som eh, deras skolförvaltning, eh, köpt in ChatGPT till 110 000 elever och lärare. Och bakgrunden är naturligtvis det fullständigt självklara. Divisionsdirektör Trond Ingebretsen säger så här, Studenterna har ju redan tillgång till det här i sina mobiltelefoner. Det enda vi gör här det är att se till att det blir tillgängligt för alla och att vi skriver ett avtal med OpenAI så att vi kan säkra deras persondata. Man tittar på verkligheten och så anpassar man sig. Man säger själv att det här är minst lika stort som, som när läroboken kom. Han beskriver det som större än internet och mobiltelefonen. Han går hela vägen tillbaka till, till läroboken och säger att det här är lika stort. Och det här är ju fantastiskt. En sak som jag tycker är lite rolig, det är att det är någon, ska vi se här, um, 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 det förmodligen en um Ordförande typ som fortfarande tycker att det här är orättvist för man får bara tillgång till ChatGPT 3.5 medan de som är rika och kan betala naturligtvis kör ChatGPT 4 Turbo i sina telefoner. Så den som, ja ni fattar, man, man hittar ett nytt sätt nu att göra det här till, till orättvist. jag kan i någon mån hålla med, skillnaden mellan ChatGPT 4 och 3.5 är så stor så det är klart kidsen ska ha ChatGPT 4, man måste hela tiden ha den senaste versionen. Men det det som jag tycker är spännande med detta, det är att när jag sprang runt på AI-nationens intresse här i, i Stockholm, den här konferensen som jag har pratat om, så hängde jag ju mycket med medlemmar ifrån eh, AI-kommissionen expertmedlemmarna där. Och en sak som vi pratade mycket om det var, hur ska vi göra det här tillgängligt för alla? Och så tänkte vi eh, PC, ni vet den här eh, hem-PC-reformen där man fick skatteavdrag för att, att köpa en PC. Och så tänkte vi på den här eh, internetchecken som jag pratade mycket om när jag jobbade som internetchef i Helsingborg. Alltså att alla ska få en, en peng varje månad som man kan investera i att köpa eh, internet i sin mobiltelefon eller köpa bredband hemma så, så att vi får ut det här på bredden, hittar ett nytt sätt att få ut det här på bredden. Och vet ni vad jag tycker? Jag tycker det är dags för en, en AI-check. Tänk om alla medborgare i Sverige fick, antingen via skatteavdrag eller direkt bidrag, en, en peng på låt säga 30-35 dollar som man kunde investera i valfri AI-tjänst. Så någon kanske, eh, kanske köper Midjourney en månad och någon kanske lägger pengarna på ChatGPT. Någon kanske går ihop och köper ChatGPT Team, för det kostar ju bara 30 dollar per person. Och då kan man verkligen jobba tillsammans i de här plattformarna. Någon annan kanske inte alls är intresserad av AI och då får man lov att slippa, men då bränner pengarna inne för de är öronmärkta för att gå till AI-utveckling. En AI-check, vore inte det en fantastisk idé för, för Sverige? Tänk vilket drag det hade blivit. Och nu ska vi inte gå för långt i händelserna i förväg här, men tänk om vi sen hade kombinerat det här med en, en medborgarlön. Så att eh, eh, Ja, men ni vet ju hur medborgarlön fungerar. Det är ett koncept som, som har lyfts fram av, av eh, ekonomipristag, Nobelpristagare i ekonomi och det finns olika sätt att lösa det här på. Det finns en en sak idag om det är någonstans långt där bak i, i, i arkivet. Men tänk om vi inte bara hade fått tillgång till AI och kunnat utforska det och göra det på vår fritid utan också kunna karva ut tid och, och göra lite mindre av vårt vanliga jobb. Om vi nu inte gillar det, eller om vi har svårt att få jobb eller vad det nu är. Och lägga en slags grundplåt både för vår trygghet och för tillgången till, till ekonomin. Sverige hade varit först i världen på implementerad AI inom ett, ett år eller två om vi hade gjort det här på riktigt. För tänk den dagen när alla kan, ja, äh, Alltså tankens villa. Och jag vet att jag gick för långt nu, så skippa medborgarlönen. Tänk inte för mycket på den. Det jag vill att vi diskuterar det är AI-checken. Hade inte det varit en fullständigt fenomenal idé? carl henrik Svanberg och gänget i AI-kommissionen, se till att instifta det. Och sitter du som företagsledare, gör det nu för dina anställda. Det är bara att trycka på knappen, nu! Det här var En sak idag nummer 400, vad var det? 477. Och vi ses imorgon igen. Åh, vad jag är taggad. Det här är häftet.